Nu ska vi till race i Göteborg. Första gången jag chillar på Göteborg. Jävlar, vi får se vad ni har. Det är polisen. Polis, potatis, gris. Vilket håll då? Vänta grabbar. Dra på den. Sa polisen nej? Ja, tyvärr. De gillar inte det. Vi gillar det i alla fall. Ja, det är bra. Kör du först! Kom igen! En applåd!
vi filmar där. Rs7 udario. Jävlar! Kör. Selam aleyküm.